som vi var inne på tidigare, så har ju hela ditt dyrkesliv har du präglats av den här vidsynen. När du har varit på olika ställen så har du satt in saker och ting i ett sammanhang, och du har också skrivit om det. Och det är ju inte alla sportsidor som det förekommer på det sättet. Och om det då är någon insatt person som du som skriver någonting om någon aktuell kulturaktivitet, en teaterföreställning eller någon bok eller någonting som är på gång på idrottssidan, sportsidan, så når det ju ut till så många människor så att kulturredaktörerna måste vara gröna i huvudet och avundsjuka för att de aldrig kan komma ut och nå så många. Och det är väldigt viktigt, tycker jag, när man ska försöka och presentera och beskriva det jag känner till av den gärning som författare och journalist. Den här brytningen som du har högsta grad jobbat med, bistått till under så många år här. Det är, som du själv sa avslutningsvis, säkert en förklaring till varför du har det yrket du har valt, så att säga. Mm. Nåväl, den sjunde bok som kom ut i höstas, den står här, handlar om entreprenören Percy Nilsson, byggmästaren, filantropen, grabben från Lönngården här som, runt om, jag pekar alltid på fel håll, men ja, det är här någonstans. Ja, det är någonstans, jag vet. Som växte upp där i barnrikehusen, och han, som jag sa inledningsvis, var faktiskt elev här på Sofielundsskolan. Något som förundrar mig när jag läste den, du ska få berätta om din bok naturligtvis, men jag måste fråga först, det står någonstans, det är din egen slutsats, du tror att hans främsta drivkraft, Percy Nilssons främsta drivkraft för att nå alla de här mål han har nått, att det är att bli älskad. Jag tror i och för sig att alla människor har ett enormt bekräftelsebehov, men det är nog mer eller mindre uttalat, och jag tror att jag känner igen mig en hel del som av Percy Nilssons sätt att berätta om det här, att det inte räcker med att han får en massa pengar, han köper en golfbana, han skapar ett hockeylag som blir bäst i Sverige och vinner EM för klubblag och sådär, utan kommer det nya saker, speciellt om det är så att människor möjligen misstror honom eller tror att det där klarar han aldrig, så vill han bevisa det också och det också. Det. Och jag tror att det är lite grann så här med oss som inte... Jag har heller inga akademiska studier bakom mig. Jag kan känna, och jag jobbade en gång på Uppsala Nya Tidning där jag var omgiven av människor. Alla journalisterna hade akademiska examen, tror jag, utom jag och några till. Men jag märkte efterhand att jag hade en annan begåvning. För att de kunde jävligt mycket om många ämnen, men de kunde inte skriva. Och de skrev som akademiker, som avhandlingar istället för att skriva journalistik. Så att jag visste att jag hade någonting där. Och jag tror att ändå så finns det, jag tror att man vill alltid ta revansch på på det etablerade samhället på något sätt. Och Percy Nilsson har ju bevisar ju, många andra har bevisat det också, att det finns ett universitet utanför universiteten som är väl så bra. Man blir inte specialiserad så att man kan operera och byta hjärtan på folk, och det är mycket annan teoretisk utbildning som man inte får till sig förrän kanske efter 40 år, som skulle ha tagit 5 annars. Men man får en bredare syn på livet ofta genom att man lär sig av många människor och man lär sig av vuxna. Jag tydde ju mig till äldre journalister i Stockholm när jag var yngre och lärde mig utav dem. Det är inte säkert att alla gör, men jag menar, alltså hans revansch ligger där, hans dyslexi ligger där, hans det här att han aldrig egentligen fick beröm eller något tack trots att han tjänade pengar och betalade för sig hemma. Farsan kom och snodde hans 50-lapp när han hade tjänat sin första 50-lapp, så kom farsan och snodde den för han skulle betala för sig hemma, när han stod och tittade på den och lät solen lysa igenom den så han skulle få se att den var äkta. Alltså ur sådana händelser tror jag att det växer ett revanschbegär som egentligen aldrig tar slut. Och sen är vi olika, vi människor. Det finns en del människor som tycker om att stå på scenen och få strålkastarljuset på sig, och en del blir skitskraj. Det finns en del idrottsmän som älskar de stora evenemangen och är bäst där. Anja Persson är ett sånt exempel, Carolina Klüft ett annat exempel. Och det finns en del som är skiträdda när det är en olympisk final och inte vågar gå upp i täten och försöka vinna ens. Det finns den typen av olika människor, och vi är olika. Han är en människa som
trivs i rampljuset, älskar beröm och aldrig får nog av det. Och det är en drivkraft också. Va? Det kan vara konkett och fåfängt om man vill se det från den sämsta sidan. Men fåfängan ska man inte underskatta som drivkraft. För är du fåfäng i den meningen att jag ska jävla visa dem att jag kan och jag kan och jag kan och jag är bra, så gör du någonting av det. Du skriver i början, jag nämnde det också, Percy Nilsson som entreprenör. Och för mig är en entreprenör en person, en igångsättare. Det är någon som tar initiativ och förmåga och ser till att börja hända saker och ting. Och förhoppningsvis då fullföljer det. Men en entreprenör är ofta en sån person dessutom som Karin Borg har talat om, att det är resan som är mödan värd. Så när man är framme vid målet så tröttnar man, då vill man göra någonting annat. Och vi kan väl fundera på, jag tänkte fråga dig om du tror att Percy Nilssons, våra nya stadion här ute, om det är hans målet är nått, så att säga. Men först bara några ord om det här entreprenörskapet. Det berättar ju han för dig där om när grabben här växte upp, och han redan från början som liten pojke samlade ihop flaskor och allt möjligt, och han kom på olika sätt att tjäna pengar. Han har ett födgeni, kan man säga. Stämmer den uppfattningen? Ja, alltså det finns ju en speciell begåvning. Blir man liksom chef i sin trappuppgång över sjuåringarna som ska ut och plocka gurkor eller tomater eller sälja tidningar eller flaskor, så har man naturligtvis en viss affärstalang och alltså att man någon sorts drivkraft att man vill någonstans. Det är ofta väldigt svårt att veta hur det där börjar, men alltså det finns någonstans som en begåvning. Och dessutom det här entreprenörskapet betyder ju också att du måste ju kunna se samband. Du måste kunna se hur ett bygglag ska byggas upp, och du måste kunna tala med banker och ekonomer, och det är definitivt akademiskt utbildade människor, kanske med en annan tillgång till språket och med en annan begåvning. Men han är ju där och rotar och pratar och fattar vad det här handlar om och hur man ska finansiera ett miljardbygge. Sånt som jag aldrig skulle kunna ens försöka närma mig för att försöka göra. Så att vi kan ju som tur är väldigt, väldigt, väldigt olika saker. Men han har ju den här andan. Men han har ju motsatt sig lite själv, kan man ju säga. För han är ju precis som du säger. Den typiska entreprenören som talar om det här ska vi göra, se till att det blir gjort, och sen när det är färdigt och klart då drar han vidare och startar ett nytt projekt och låter andra förvalta. Han säger också själv att jag är en entreprenör, jag är ingen förvaltare. Lika tusan så har han ju suttit som ordförande för hockeyklubben i 25 år nästan, vilket han kanske inte borde ha gjort. Det finns de som tycker det, ja, precis. Och för jag menar, det som händer med hockeyklubben nu, om man ska vara riktigt ärlig, är ju också konsekvenserna av ett antal mindre bra beslut och ett antal mindre bra anställningar av människor som inte har kunnat klara den här klubben när han själv försvinner därifrån. Och han säger på ett annat ställe som är intressant ur ledarskapssynpunkt också, det här att han alltid uppfattas som en så stark man. Och han uppfattar ju det själv som ett minus, därför att i en grupp som ska leda ett företag så är det lätt så att de övriga runt den här starka chefen säger att det fixar han, det fixar Nilsson. Och han har ju gjort det, han har ju betalat, och har det fattat 5 miljoner så har han gått in och betalat 5 miljoner till. Och det fixar Nilsson, du är så stor och stark. Han menar att det betyder att den övriga omgivningen aldrig ens försöker vara så bra som den kan. För den skulle också kunna komma med mycket idéer och göra mycket mer, men de överlåter. Och det, så kan han säga. Sen är det så att går man på det sättet och ser man ut på det sättet och har man den framtoningen som han har, så blir man lätt den där mannen som också vill vara med och bestämma allt själv. Jag har inte träffat honom alls privat så som du har gjort naturligtvis, men det intrycket, jag har träffat honom några gånger och sådär och hälsat i något sammanhang, och jag har fått ett intryck av att det är en mycket bestämd och stark person. Som vet vad han vill och som säger ifrån, och så ska det vara. Ja. Och fan tar den som inte gör precis som det är bestämt. Nej. Ungefär. Det är ju... Jo visst, han är sån, och då är det så att det är ju naturligtvis inte lätt att komma till tals, men han har ju ingenting emot att få ett motargument som är bättre, som också kan vara till fördel för honom själv, så att han hade säkert inte varit emot det. Men visst, han en stark man kväver ju också sin omgivning.